Mr. Dirty Lobster heter jag, och tillsammans med mig idag har jag min gode vän Broski. Tjena, idag har vi vår roll call video här på Splay Gaming, och det är verkligen sjukt roligt att få lägga upp något här på Splay och träffa alla awesome Splay subscribers. Vi är i alla fall tillsammans BGL Gaming. Det vi tänkte visa er nu, det är lite blandade klipp från vad vår YouTube-kanal har att erbjuda er om ni subscriber till oss. Vi håller lite ut. I'm sorry! I'm sorry! Jag öppnar den. Holy shit! Holy god! Rulla på! Kolla fickan! Nej! Jag tar den andra skorna. Min smoke. Yes. Det är min smoke här. Bra. Han är nere. Han är dyrt. Död. Han har till. Ja, det är lugnt. Oh, det kommer lite missiler. Nice! Booja! Ja, skjuta. Du, han slog igenom mig. Jag är på andra sidan. Nice. Men vad nice att karaktärerna pratar med varandra nu. Ja, vi ska springa ut lite stupor. Ja. Floor it! Nice! Det här är inte bra. Okej. Nej! Fan! På vår kanal kommer ni kunna se en stor variation av co-op-spel. Allt från first person shooters till plattformsspel. Och se nu till att prenumerera här på Splay Gaming. Och också på vår kanal BGL Gaming. Det finns länkar i beskrivningen. Och ha nu en riktigt grym vecka, så ses vi i en annan video. Peace!